And I can't wait till we can break apart the heat. Me, if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist. Hallå allihopa och välkomna. Idag är det dags för en helt ny video här på min kanal. Vi ska köra Footraft ännu en gång. Liksom alltså det är sånt roligt spel och jag tror att ni gillar det lika mycket som jag. Jag kollade på min förra video och efter 18 timmar har jag fått 3 likes och 55 visningar. Vilket är alltså, det är liksom bara bevis på att ni älskar det. Så ja, vi går in i online Footraften ännu en gång. Jag vill bara säga tack för all support som ni har gett mig på senaste tiden. Den har verkligen varit helt otrolig. Så nu har vi valen på 3-4-3. Den kommer vi aldrig ta, aldrig i livet. 4-4-2 rakt. Jag är lite, liksom jag gillar faktiskt den formationen 4-16. Jag har alltid gjort det. Men vi borde gå med antingen 4-3-3 eller 4-3-2-1. Eller 4-5-1. 4-5-1 är jag inte så jättesugen på. Och den här formationen förlorade vi i första rundan i förra videon. Så jag tänkte att vi ska prova med den här. Den har wingers, men det är liksom left forwards. Så det här är lite svårt. Vi fick Ibrahimovic. Han har liksom en bit och sånt. Men jag gillar faktiskt inte honom så jättemycket i FIFA 16. Så antingen blir det Sanchez, eller vi kanske borde ta Ibrahimovic egentligen. Liksom, man måste ju ta Ibra om man kommer upp. Liksom, det måste man göra. Så höger forwards, kanske får, ja, Luke. Åh, Di Maria, yes, det måste vi bara ta. Så blir det en liten strong link här. Jag tror inte att jag kommer köra med det om vi får. Nej, vi får fortsätta Ronaldo. Då tar vi hans Neymars högst ratade card. Så nu har vi några väldigt bra forwards uppe på toppen. Jag tror inte att vi kommer ha Di Maria och Zlatan där. Fast vi vet inte. Om vi får några till PSG-spelare så måste vi väl ta det så. Ja. Okej, vi får Verratti. Han borde vi nog ta. Verratti är den enda som linkar upp här, så vi måste ju ta honom. Så här får vi bara Serie A-spelare, Russian League och Bundesliga och BPL. Så Koscielny vill jag prova, han ser ut som en beast faktiskt. Och kan vara en beast i FIFA 15, så vi tar honom. Så nu kan vi faktiskt bara ta, nu fick vi Mustafis, eller Godin. Vi får ta så här. Målvakten, BPL kanske. Yes! En av de bästa, eller typ de bästa avhållen man kan få. Så De Gea är en beast, vi måste ta honom. Nu får vi Buffon eller Leno. Men vi kommer ändå köra med De Gea, så vi tar honom. Yes! Oh yes! Vi fick Bale och Ronaldo tillsammans. Vi måste ta Ronaldo, för liksom Ronaldo, Ibrahimovic och Di Maria på topp. Man kan inte matcha det går liksom inte. Nu får vi Handanovic, Naldo. Han linkar inte upp, nej okej. Då får vi ta Royce tror jag. Royce eller Pedro. Royce får det då bli. Och den sista får bli Montoya. Ja. Kör tillbaka strax när jag gjort klart den här footdraften. Den ser inte så jättebra ut faktiskt. Men vi har några bra spelare och jag tror att vi kan göra något bra ifrån den. Så strax tillbaka. Så där är det här teamet. Vi ska köra med Di Maria, Neymar på topp och Ibrahimovic, Rakitic, Roberto och Verratti som mittfältare, Adriano, Godin, Koscielny och Debuchy som försvarare och De Gea som målvakt. Så jag tänkte att vi kunde ta in Ronaldo om Neymar, Ibrahimovic eller Di Maria inte presterar så bra. Och kanske Lewandowski också, eller Royce. Vi får se. Så vi ska bara hitta en bra tränare här som ger oss full camp. Han här, eller han där, eller han där, eller han där. Nej, han gick inte. Eller han där. Okej, så alla gav full camp. Så nu har vi 100 camp och jag tror att 186, ja? 186. Jag tror att det är vårt rekord hittills faktiskt. Footdraft history. Det är 186, vår bästa. Okej, som vanligt är det BBVA-lag. Ronaldo, Benzema och Neymar på topp. Figuli, Rakitic, Konoplyanka, Gaia, Godin, Varane, Carvajal och Hugo Lloris som målvakt. Väldigt starkt team. Hugo Lloris har bara 7 kemi tror jag. Ja. Ja, bra skott. Bra skott.
Zlatan, det är ingen fara. Liksom, du borde inte alls träffa det där med 94 i skott eller någonting. Rakitic. Så ja. Vad var det där? Ja, det funkar. Nej, det funkar inte. Kom igen, Zlatan. Nope. Nej, för fuck's sake. Kom igen. Åh, Neymar. Neymar. Nej. In med den. Nej! Det skulle bli så snyggt mål. Ja! Skojar du? Skojar du med mig? Yes, det heja, snälla någon. Nej. Are you serious? Så, det heja är en beast, vi måste ta honom. Kom igen. Nej, måste snälla, Ronaldo. Ibrahimovic menar jag. Nej. Do the do. Lewandowski, snälla. Oh my god. Oh my god. So sad. Bye, have a great time. Oh my f- Yo, oh my fuck. Ja, en Bemba. Och sista paketet, vad kan det vara för något? Alltså, en sak är säker med EA, och det är att de inte är rättvisa. Liksom, jag tror att jag förtjänar att vinna det gamet. Jag såg inte riktigt på statsen, men alltså ändå liksom, EA snälla. Så vi ska göra en till draft nu och se om vi får något bättre. Aguero eller Ronaldo. Det känns lite som att jag vill ta Aguero igen. Liksom Ronaldo kommer komma upp flera gånger. Vi måste ta Aguero. Okej, non rare, tack så mycket. Det är allt jag behövde. Om jag ska vara ärlig just nu så tänker jag liksom inte riktigt på kemin, utan jag bara går för de spelarna som jag tycker är bäst just nu. Så ja, liksom jag är rätt trött på Neymar just nu. Så vi provar med Williams. Och vi får se vad vi kan göra för lag just nu. Så ja, strax bak igen. Så där är det här teamet liksom. Det är mycket, mycket sämre än det förra. Det är Maria på noll kemi. Liksom en CM på mitt back. Jag förstår liksom inte riktigt vad jag tänker. 173. Kom igen, kom igen. Åh. In med den! Oh my god, fan, Gundogan. Ja, nu är jag säker på att jag ska ta ut Gundogan. Yes, tack. Oh my god. Vänta, vad? What? Fuck. Yes, tack.
Nej, det är Maria, för helvete! Jag lovar, om jag vinner den här matchen i EA, snälla, jag kommer göra vad som helst. Snälla, låt mig vinna matchen. Jag vill verkligen vinna hela fortdraften. Men bara låt mig vinna matchen så kan jag slappna av sen. Ja, men såklart. Kolla! Han har ett skott på mål! Och han satte det! Alltså, skojar du med mig? I've been waiting for this moment. Yes! When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't. Alltså, säger bara det här. Det enda sättet för er att kunna få se mer fortsatt på kanalen är om vi får 10 likes på den här videon. Ja, vi ses nästa video. Ha det så jättebra.